Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom problemlösning med ekvationer. Eh, om du har inte gjort ekvationerna än så det, eh, ger jag råd att uh, göra dem först därför att kanske det är lite svårt för dig att uh, kunna kunna uh, lösa uppgifterna med problemlösning. Okay. E, Nyckeln till en problemlösning är att du ska fatta de, eh, de uppgifterna. E, det är jättesvårt att lösa uppgifter i e problemlösning om du inte fattar vad uppgiften handlar om. Okay. Men du behöver inte fatta allting det är jätteviktigt att du ska ha bara nyckelord som du ska tänka. Om du inte fattar första gången, gör andra läs en gång till. Till hur många gånger som helst tills du fattar verkligen. Några har man inte det Men vi ska titta på de nyckelorden som jag så till dig. Till exempel när det handlar om addition. Då ser man dessa ord plus summan adera. Kom du ihåg att jag har gått igenom det här innan men jag ska bara titta en gång till. Eh, mer än eller någonting med mer än eh, högre än eh, och många till eh, större än Och sen äldre än. Okay. Längre. Längre än om du vill. Man kan göra också sammanlagt. Tillsammans till exempel. Tillsammans kan man använda allting hon har. Subtraktion att jag har minus Subtrahera är eh, Eller ja, Skillnad Nej, fel. Skillnad ja, Subtrahera Och allting som är motsatsen på dessa, Mindre n, lägre n, större, ja mindre än, än, jo, mindre än eh, yngre n, kortare n och sen dessa. Multiplikation, vi tar produkt. Produkten av två tal säger man också. Eh, vi har också vad vi kallas för differens, den där heter en differens. Dubbelt Dubbelt Så det har här vi, vi använder den här gånger, alltså tre gånger, fyra gånger. Man tänker så. Okej okay. och sen vi har division Då har vi delat, delat med, delas med eller på. Så dessa är din, eh, dina eh, vad vi kallas för nyckelorden. Okay? Nu ska vi titta på några exempel. Oftast man kan lösa eh, en problemlösning genom att använda ekvation så det bästa verktyg som du kan an använda här är ekvationer. Okay. Så du skulle ha lärt mycket mer om hur man löser ekvationer först. Okay. Ett tal divideras med fyra, så ett tal det vet vi inte, som vi kallar det ett tal med x så skriver vi här. Låt x är ett tal skriver vi här. Divideras med fyra så har vi x dividerat med fyra om du sedan adderar med 11 Om du sedan adderar med 11 så får du 23. Vilket tal är det? Nu har vi en ekvation. Okay. Hur man löser den, så vi sätter den här med 11. Då har vi x genom 4 är lika med. vad blir det. 12 Multiplicerar vi båda led med 4 så har vi x är lika med 48. Om vi testar om det är rätt så har vi x genom 4 är därmed 11 är lika med 23. Så har vi 48 genom 4 är därmed 11 är lika med 23. där har vi 12 är därmed 11 är lika med 23. Det vet vi att det är 23 Nej, det Är lika med 23 menade jag. Så vänsterled är lika med så det är talet som vi letar efter är ju 48. Nästa. Två bröder är tillsammans 88. Till tillsammans. Okay. Den äldsta bröder är åtta år äldre än den yngre. Hur gamla är de? Frågan är, eh, oftast tittar vi, eh, vems vad som jag inte vet så lär, jag sätter det den som jag gör till x-lott. X är, vad är det, är det äldre eller den yngre? Den äldsta bröder vet jag det, är åtta år äldre än den yngre. Jag vet redan hur gammal är den äldre äldsta brödern, så den yngre vet jag inte. Yngre bröder. Den äldre bröder är ju åtta år äldre äldre än det vi pratar om addition innan så har vi X adderat med 8. Det här är det äldre, äldre broder. Okej. Okay. Och tillsammans det betyder att tillsammans de ska vara 88 år så har vi två X adderat med 8. Som vi sätter i båda led med åtta. Där har vi två x med 80. Dividerar vi båda leder med två. har vi med 40 år. Så yngre brodern är 40 år och äldre brodern är 48 år. Tittar du här är det 40 och där är det 48 är ju 88. Nästa. Summan av två tal är 73. Summan. Det betyder det addition. Ja. Så. Det ena talet är större än det andra talet så vi har talet x, talet 1 talet och sen vi har talet 2. Okej, okay. vad, ta vad är talet 1 då? Det ena talet är 19 större än det andra talet. Det vet vi inte är talet 1. Men talet 2 vet vi det är större än 19, 19 större än det är adderat med, addera med 19. Vilka är talen? Tillsammans är det ju, eller summan av dem är ju 73. Så summan betyder att vi adderar så vi har 2x adderat med 19. Och sen löser vi inte. Så so, tar, med so, tar med so, vi med 19 Så tar vi 19 så tar 2x är lika vad blir det? 2 den här blir 652 så tar vi dividera med 2 dividera med 2 så tar vi x är lika 2 och sen ett där 26 så so, den här är 26 och den här plus 19, 26, eller med 19, 35, 45. Och tillsammans som ska det vara 73. Ja, nej. Det är ju fel. 26 är där med 19 är 71 fick jag bara. Ja, ska titta en gång till. Bra att testa. Nu ser jag att det här är fel. Därför att jag, fick, jag får bara 45, därmed 26, jag får bara 71 så det här är fel. Det här är fel. Det där är fel, det betyder allting här är fel. Jag tror det här som är fel här. Vi ska titta om det här är rätt. Att jag har rätt, att det är det som är felet. Okej. Okay. Ska vi se. Så har vi 73. det med 19. Där är det 4. Den här är 6 54. Det ska vara 54. Så dividerar vi med 2. Dividerar med 2 så har vi x lika med 17. 27 menar jag. 27. Så det här är 27. Plus 19, 27 och därmed 19. Så har jag 6 46 Okej, okay, så so 46 adara ma shugu khoye sar tri de funkada okay nesta lisa ha den summa pengar book for en tredje del av pengar na shapte hon at bil tog biljet po toget shapte hon sedan lesk o bulle for shugu otta kronor lisa ha de do samanlagt gjort av med 88 samanlagt Suman tengar n tredjedel ab tengar borat dongdar r voron nikel uod. So okay? suman lap area otte man for n tredjedel eh, suman ab tengar na so willotar x area for nikel tengar. De vet vi so x men n tredjedel ab den Hun köpte eh, O sen köpte också 28. O tilsammans ewe er jo 88 kronor. Den som vi ska tita, hur mycket hade hon from början. Som vi suttare 28 boda led. 28. 28 dar. So den här är 0. Så har vi en tredjedel x eller vi kan skriva den som x dividerat med 3. Därför det är också en tredjedel x är lika med 60. Så om vi multiplicerar båda led med 3, med 3 så har vi x är lika med 180 kronor. Om vi ska titta om det är sant så har vi 180 dividerat med 3 är ju 60. Okay. 60 är därmed 28. Det är ju 88. Så det är rätt. Så är det. 180 kronor hade hon från början. Sista nu då. Har vi Janina och Stavros samlar på små jultomtar Janina har fyra gånger så, små, så många som Stavros. Fyra gånger och sammanlagt igen okay. Har de 60 stycken. Så, Janina har fyra gånger så många som Stavros. Stavros, hur många har han? Det vet vi inte Janina, det vet vi. Det är fyra gånger så mycket. Och det ska vara sammanlagt, det betyder att vi ska addera sammanlagt 65 x det. det blir 5 x är lika med 60 vi med 5 Vidare har vi med 5 så har jag x är x lika med 12. Det betyder Stavros har 12 eh, Janina har 48. Som jag har sagt, det är många som har problem med problemlösning men genom att träna och träna och träna då kommer att lyckas. Så om du känner dig redo Gå till sidan 79-83 och gör uppgifterna 103-125. Och sen vi ses till nästa genomgång. Lycka till och okay då.